Vi driver en av världens största skidanläggningar i Sälenfjällen, vilket är fantastiskt. Och tillsammans så befinner sig både Skistar men också kommunen i ett väldigt expansivt skede av faktiskt sällan skådaslag. Och tillsammans bygger vi infrastruktur när det gäller avlopp, när det gäller kraftnät och annat. Allt för att klara den här expansionen. Däremot så ser vi stora utmaningar för våra gäster att ta sig hit på ett tryggt och säkert sätt. Vi ser att vägnätet börjar bli slitet och vi ser också att vi faktiskt skulle behöva all support vi kan få i förbifart Yttermalung. Det är nu viktigt att regering och riksdag visar att de tycker det som de beskriver, att besöksnäringen är en viktig näring och att den behöver ha en fortsatt positiv utveckling. Backa. Det känns som att det är något av en kulturkrock mellan de som kör, som ser det som en Europaväg, och bybor som försöker förflytta sig till en säker plats. Det finns ingen väggren alls. Om du går själv så kan du hoppa ner i diket. Men det går ju inte med barn. Det går inte med barnvagn. Bilarna snuddar ju nästan vid mig liksom. Det är ju jätteotrevligt att ha bilarna i knävecke. De som kör undrar, varför går ni i vägen? Att det blir en irritation. Medan vi som går, vi ser det ju som det är det enda sättet vi kan transportera oss på. Att röra oss. Det är ju en farlig väg. Har man hund eller barnvagn så är det förenat med livsfara, måste jag faktiskt säga. För våra bybor i Yttermalung är ju den här satsningen jätteviktig. Det handlar ju om att man ska kunna leva och bo i Yttermalung. För oss på Fiskarheden så är ju alla infrastruktursatsningar viktiga i vår region. Och förbifart Yttermalung är ju en sån sektor där det är riktigt trångt för tunggodstrafik att gå fram. Till exempel som nu börjar vi närma oss bron här. Och då lär vi börja sakta ner rätt så god tid, för man vet ju aldrig hur de kommer. De kommer i hur hög hastighet som helst. Få ner en fullastad timmerbil från 60 till 0 km i timmen, det tar faktiskt en viss stund och du hinner ställa till en rätt så stor oreda innan det har tagit stopp. Vi ser det som en självklarhet egentligen att här måste vi lägga ner lite tid och energi på att få till den trånga sektorn nu. Ja, det är ju väldigt svårt när du kommer norrifrån och så söderut och se om du får möte, för det är ju en kurva direkt efter. Du ser ju ingenting genom den. Nu får vi vara tacksamma att den här chauffören stannade så snällt där framme och inväntade på oss. Så att vi faktiskt kan hinna undan och faktiskt köra förbi här igenom utan att vi hade kolliderat. För annars har vi bara 1-2 meter att spela på. Då hoppas vi innerligt att det där är en fruktansvärt duktig chaufför, att inte han väjer in i våran lastbil här då, eller vice versa. När nu regeringen i sin besöksnäringsstrategi talar och betonar vikten av att kommunikationen till destinationen måste säkerställas och förbättras, då tycker jag att vi har E16 vid Yttermalung som kanske det absolut mest kritiska i hela besöksnäring Sverige. När det gäller den nationella planen så har Region Dalarna avgivit ett remissvar i full politisk enighet. Och där vi säger att infrastrukturen till exempelvis besöksnäringen är väldigt viktigt. Och då behöver vi också förbättra infrastrukturen. Exempelvis projektet Yttermalung är en viktig del att vi kan förverkliga det, för det gynnar vår näring. Det är projekterat och klart. Egentligen är det bara att trycka på knappen. Jag har uppfattat som att det bara krävs några små förberedelser ytterligare, så kan projektet sätta igång så här kvickt. Och det skulle vara väldigt viktigt för vår kommun och vår stora besöksnäring. Det skulle vara fantastiskt för oss och det skulle vara fantastiskt för våra gäster. Se den här fantastiska besöksnäringen som en industri där vi skapar jobb och arbetstillfällen. Men också gästnytta. Och hur viktigt det är att våra gäster kan ta sig till den här norra Europas största skidanläggningar på tryggt och säkert sätt. Tack!